Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Ja, nu flyger vi ut över Sölvesborgsviken och ser den fina cykel- och gångbron från Ljungaviksområdet över via Kaninholmen till det centrala Sölvesborg. Åker man på den Ljungavikssidan lite längre söderut så ser man från luften ganska mycket tallskog. Här har det gjorts skyddsskogsplantering i de här sandiga områdena för cirka 100 år sedan. Och idag är det golfbana som utbreder sig mellan de här tallridåerna som vi ser på bilden. Bortom tallridåerna ser vi här från drönarbilder som är några år gamla början till Ljungaviksområdets bostadsområde. Och senare har ju det också fortsatts med byggnation och mycket sensationella utgrävningar har här gjorts. Under flera meter tjocka lager av sand så har man hittat boplatsrester som är 8300 år gamla. Och stolprester som tyder på att det var ett rätt ordentliga hus man hade på den tiden. Ja, nu flyger vi återigen över Sölvesborgsviken och ser Sölvesborgs slott, eller resterna av Sölvesborgs slott på en borgkulle här. Det var ett lås som danskarna byggde här där landsvägen gick nedanför Ryssberget som vi ser till vänster och den ganska trånga passagen mellan kan vi säga Blekinge och Skåne, som var strategisk plats. Ja, man ser rätt tydligt också på den här bilden den naturliga gränsen som Ryssberget har varit, som vi ser bakom själva staden. Så flyger vi in över staden och har man ögonen med sig så upptäcker man kyrkan som är från senmedeltiden. Och det är en ganska fint bevarad gammal stadskärna här. Den här staden har ju präglats faktiskt också av de stora fina jordbruksområden som finns. Och här har vi Norregatan. Och de här jordbruksområdena leder till att man har haft det som utskeppningsplats för säd. Och det här stora silon här är ett tecken på det här med sädesexporten från det här området. Vi flyger nu söderut och ser till höger i bilden Valjeviken och till vänster skymtar vi snart industrihamnen i Sölvesborg. Och så vänder drönaren ut mot den yttre delen av Sölvesborgsviken och bortom viken så utbreder sig Listerlandet. Det är ju en bördig halvö som till stor del är uppodlad. Det är också stora våtmarker som i ganska sen tid har dränerats i det här området.